Och så kommer det två andra bönor, vet. Ja. Men det ser ut att gå rätt. Gör någon skillnad faktiskt, men gott. Jag blev avslagen. Jag blev avslagen också på första. Nice. Hej och välkomna ska ni vara till ett helt nytt avsnitt utav Fall Guys. Och en liten kottiti. Eller jag menar, hej gott folk. Kottiti. Hej softies. Hej. Jag måste ju fånga de här kottiti med ananas så att jag får mycket godis här. Ja, du måste ju volva den innan eventet är över. Varför det? För att sen slutar de att spåna. Är det sant? Nej, jag gissar bara. Ja. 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 Oh my god. Alla går samma väg som jag vill gå. Ja, jag tror att det egentligen bara är typ två vägar som man kan gå här som är bra liksom. Det är vänster Jaha, eller som höger. Är bra, ja. Aj, aj, aj. Oh. Jag brukar köra slalom här framför kulorna. Så att säga. Ja, det var det jag gjorde faktiskt. Ja. Ser inte vart du är. Jag är på höger sida, precis bredvid dig. Är du, alltså? Exakt bakom dig. Ja, där är du. Framför dig. Ah! Vi var bokstavligt talat på varandra när du sa det. Hoppa här nu, Soffan. Hoppa här nu. Ja, men jag är inte så långt fram. Jag fastnade. Okej. Men det känns som att det är chill ändå. Ja, det är chill vanilla. Akta! Jag fick en boll i ansiktet. Woohoo! Tydligen! Tydligen, ja. Gott folk, så är det så att man får, desto snabbare man kommer in i mål, så desto mer, ju mer pengar och ju mer XP får man. Var det någon som sa till mig i en stream? Jag vet inte om det är sant, så därför har jag börjat hoppa in nu istället för att stå och kika på det. Ja. Jag har lärt mig en sak om apropå det där YOLO i mitten. Ja. När du är i mitten, håll till vänster i mitten. Aj! Det lät konstigt kanske, men aj... Jag är ju rätt säker på att jag vet vad du menar i alla fall. Ja, det... Men ja, gud vad folk knuffar på mig! Jag visste det är irriterande när folk knuffar på en. Ja, jag vill inte ramla för att... Amen! För att någon annan ramlar in i mig. Exakt! Exakt! Det är det jag känner med. Jag vill inte förlora på andras fails. På andras bekostnad. På min egen bekostnad menar jag. Ja, det skulle vara någon kontakt. Ja, just det skulle det vara. Nu kommer jag springa faktiskt på vänstra sidan i den här. Jag vet inte varför det skulle göra någon skillnad faktiskt, men gott folk. Jag blev avslagen på första. Blev avslagen också på första. Nice. Och jag blev avslagen på den. Nice. Då skiter vi i YOLO och så tar vi springer istället. Ja, där blev jag avslagen på andra också. Ja, är det inte bättre att du skiter i det och så... Jo. Men det var ju två sådana där. Aha. Oj, jag ramlade ut. Varför? Det såg jag. Såg du då? Ja, jag var precis jag bakom dig. Jag kom inte över. Jag var precis bakom dig när det hände. Det såg jättekonstigt ut. Kom. Släpp mig! Fan, någon som står och håller i mig. Vilken svinböna. Aj! Kom igen nu då! Det är bara 10 personer kvar. Fan, höll på. Vart är du? Jag är i mål. Jaha, okej. Okay. Jag tycker det här är ganska roligt. Du tycker det? Ja, alltså, jag har bara failat en gång på det här, tror jag. Jag också. Det var sist. Ja, det var det faktiskt. Så jäkla illa. Och det var för att du skulle se hur nära kanten du kunde stå. Ja, det, nu känner jag att jag gör ungefär Fan, samma sak igen. Fan, gör jag med ungefär samma sak igen här. Oj. Ja, det, så man kan inte stå på en vertikal vägg. Oh my god. Varför det har jag märkt. Varför är det så stora? Har de gjort mer hål i de här? Ja, det känns så helt plötsligt i alla fall. För den här var lättare förut. Det är mycket hål i den här just nu, känner jag. Ja. De rosa var väldigt lätta att gå på innan, tycker jag. Jag går väldigt lugnt och stilla, kan jag säga. Ja, jag står och chillar på den gula. Ja, nu står jag på den rosa. Ja, mitt hopp. Hej, hej. Jo, hej, hej. Jag höll i dig. Nej. Jo, det gjorde jag. Inte gör det. Så du inte ramlar. Är det? Du håller på att springa ut i ett hål. Ja, det är inte så bra. Har du hoppat över någon gång? Har du hoppat över ett hål någon gång? Nej, det har jag inte. Det gjorde jag en gång och jag failade. Okej. Okay. Så jag har failat två gånger på det här då. Okej. Då ska jag inte prova. Var ett litet eller stort? Jävla korv! Jag ramlade efter att jag hade hoppats och så hann jag inte gå upp. Så det var inte så att jag failade i själva hoppet. Du utan kom var... över det. Exakt, men jag ramlade. Ja. Då så. Hur många åkte ut då? Två pers! What the fuck?
Den här kommer vi åka ut på. Tiptoe. Jag säger det redan nu, så är det sagt. Ja. Jag tror jag klarat den en gång. Den här, en gång. Har bara failat en gång, men jag tycker den är väldigt svår. Jag vet inte, oavsett vad jag gör, du vet, om jag kör YOLO eller inte, så åker jag liksom... Oh! Det var jag och en till som... Nej! Gå då! Gå hörni, jag vill inte... Jag vill inte vara först! Jag tänker inte vara först! Vad drogta! Helva fan. Elva pers. Putta någon! Putta jag någon! Jag försöker! Jag blev knuffad till nästa! Och det gick bra! Ja! Jag åkte ut! Nej! Nu är det klippt och skuret. Klippt och skuret. Oh my god. Om jag åker ut här nu, då är det kört. Du hinner i soffan, kom. Du hinner. Vilken konstig väg. Det var en jätte... Vad är det här för väg? Vad är det här för väg? Men vänta, va? Det här kan inte vara rätt. Jo. Det måste finnas en åt andra hållet. Ja, det gör det. Det gör det. Haha! Jag klarade det! Jag klarade det! My god! shit! Det där kändes inte rätt. Det kändes jättefel. Gud hjälper mig! Hur många är det kvar? 10 eller 11? 11? Ja, 11. Är nu är det sista då. Ettan sista nu då? Det är möjligt. Soffan, du måste hjälpa mig att vinna här. Du måste hjälpa mig här, Soffan! Du måste hjälpa mig! Ja, ta höger och så tar jag vänster. Jag går i mitten. Ja, men efter mitten. Jaha, du menar längst bort. Ja, men vi ska ju komma dit först också. Ja. Ja. Nu är det nervigt. Det är jättenervigt. Nervigt, jag har en... Nej, fick en boll på mig. Ja, men. Nu är det klippt och skuret. Gud vad jag ramlade. Ja, jag har en varg bredvid mig här. Där har du, ja. Åh, oh, jävlar! Där skete sig. Shit, vad jag åkte ut. Jag åkte tillbaks! Förbannat också. Jag såg det. Fan. Där var det klipp. Det är första gången jag failar så hårt på den här, kan jag säga. Annars brukar jag vara... Jag har kommit upp till kronan 4 gånger. Har du då? Ja. Två gånger... Ja, där kommer jag inte ens fram. Två gånger i en stream. En gång som vinst och två gånger med det. 5 gånger har jag kommit upp där. Nice. Ja, var på en gång har vunnit och två gånger har jag... Kommer du inte ihåg att jag hoppade fram på kronan för att testa en gång? Då sa gott folk, då glömde jag bort att spela in nästan. Nej! Oj, förlåt. Nej, jag har aldrig nailat det där hoppet. Oh my god, du hoppade in i mig. Nej, jag hoppar för långt ut på kanten egentligen, jag åker ner. Det ser ut som att du hoppade in i mig där, förlåt. Det var inte meningen. Jag gillar inte den här väggen, då. Jag hinner aldrig fram. Där var det en som klämde sig igenom. Ja, jag försökte klämma mig, du vet. Men det blev ingenting med det. Där fick jag en boll i ansiktet. Köttigt, jag med. Nej, en till. Åh, gud, hjälp mig. En till, jag åkte ut. Nej! Jo. Soffan, du kommer inte klara den här. Nej, jag vet jag väl. Jag har inga förhoppningar. 18, 20, 25, 27, 30. You can do this. Nej, du är långt ner. Ja, för fan, det här går inte. Nej. Av alla 100 matcher jag har spelat så har jag vunnit 2 gånger. Så det är väldigt dålig procentuell vinst. Vad är du för level egentligen om du har kört så 21. Mycket? 21. Ja. Så att, som sagt, det är väldigt liten chans att vinna. Ja, det är det. No. Men det ser ut att gå rätt. Fan, säg bra. Inte så. För jag blir knockad av andra folk hela tiden. Ja. Någon kontakt, vet du. Nej, och så ramlar jag i. Förbannad vad jag hatar när det är så mycket folk. Jag fucking hatar när det är så mycket Det finns inga förhoppningar om att vi kommer gå och vinna en match idag. Vi kan... Jo, vi kan hoppas. Men vi kommer inte tro på det. Nej. Nej! Ja. Hej, Softis. Ja. Hej. Det värsta med detta spelet är när man är så många så att man ramlar på grund av någon annan som på förra banan jag åkte ut där. Ja. Att man ramlar på grund av att det är för mycket folk. Det är så jävla dumt, du vet. Come on, guys. Let's go, guys. Let's go, guys. Det lät som något från South Park. Ja, det var det. Och som var meningen. Ja! Jag är släpp över! Mig! Jag är över, så fan! Aj, vi gick in samtidigt på varsin sida. Gott om folk om!
Glöm inte lämna en fet tumme upp, kommentera, prenumerera om ni vill se mer Fall Guys här på kanalen. Där vi typ aldrig vinner! Yay! Man ska hit ungefär sen när jag man ska ju vara snabb. Jag har inte kommit längre än det här. Man ska ju vara snabb upp här så man slipper det allra största gänget med folk. Ja. Oh my god. Oh my god. Det här är otrevligt. Ja. Nej, släpp mig då din jävla! Aj, aj! Det var en fucking böna som höll mig! Fy fan, vad irriterande! Åh, herregud! Det var det bästa optionet du kom över också, så höll han mig mitt på plattformen här. Aj, fan. Nej! Nej! Men flytta på er folk! Jag har aldrig kommit förbi här. Alltså, det är så mycket folk! Alltså, den där jäveln som höll i mig. Jag hoppas den fucking åker rätt ner i slimet nu. När man ska hoppa över, och då hoppar du bara in i andra, så då kommer du inte över bara för det. Ja. Här har jag aldrig spelat. Så här långt att jag kommer. Jävlar vad irriterad jag blev på den där bönan, du vet. Ja, det är alltid en böna. Ja, men det är ju en böna, det är ju en jellybean, du vet. Är jag inte? Nej. Oj! Nej! Fint. Nej! Då går du ut! Spring! Jag vet inte om du såg vad som hände precis med den där andra snubben. Aj. Han hoppade rätt ut. Min save där dock, såg du den? Ja, den såg jag däremot. Oh my god. Jag såg det. Ja då, jag ska göra en sån där grej som de gjorde här om dagen, du vet. Det är en som springer fram och styr bollen när man kommer in i kanten. Här framme står man och försöker styr den. Dig. Där var du. Så att den inte går in i... Nu lyckas de göra det själv. Vad gör de? Vad i helvete gör de? Det här är så förbannat dumt. Spring i förväg och ta de andras. Ah, men gud, vad fan syssla... Jag springer i förväg och tar de andras. Ja. Gott folk. Jäklar! Det är vad de är före. Det är därför vi hatar team modes. Ja. För folk är såna jävla trappar i det här spelet, så det är helt absurt. Jag kommer stå här nu som en liten block. Ja, in med en i hörnet. In med en i hörnet. Ja, oh my god. Jag sabbar med deras lag självmånt här. Men vad fan, det är 6 gula och en blå där uppe. Hur lyckas de inte få ner den? Ja, jag vet inte. Oklart. Ja, men sluta håll i mig nu då. Öppna den nu. Och där... Nej. Jula är ju lite före här nu. Ja. Det är lite närmare. Ja. Såna här matcher kan ju bli väldigt långa. Ja, men kör du Raiden, by the way? Ja. För det gör jag med. Ja, ni leder ju nu. Ja, folk! Vi dubbel... Jag kör en Pokémon Raider samtidigt. Ja, det är en jennesekt, men det är lik förbannat så går det väldigt bra. Har ni sett mig multispela så här en gång? Det... Antar jag. Aldrig. Nej, inte om att du sett gud, det bara. Kolla vad gör de! Ja, men vi är för många gula på den här blå bollen, du vet du. Ja, det, alltså det är bara gula på den blåa och bara blåa på den gula. Mm. Kommer vi få ner den här raiden? Vet inte. Jag tittar inte så mycket. Det, ska du hjälpa till med den gula istället? Nej, jag gör det. Jag hjälper till med den gula istället. Ja, för det är ju, nu är det 4-2 här. Ja. 3. Men varför är det en kul som håller i mig? Nu då. Ner med skiten nu. Rätt över den blå här. Och jag ligger på den. Hoppa jag, på den! Jag låg under den. Oh yeah! Jag låg under den här gott folk. Det här kommer gå till helvete. Gott folk! Jag får stå här och chilla lite medan folk ger bort sig. Oh my god. Det är ingen idé att chansa, man åker ändå bara ut. Nej, det var fel. Nu lägger jag in i den här. Nej, inte det här! Mamma! Åh nej, den här är svår. Kan jag få snälla få resa mig upp lite snabbare eller? Det är någon sorts jävla sirap under de här fötterna. Fy fan! Och så kommer det två andra bönor, du vet. Ja. Ja, nu såg inte ni exakt allting som hände där. För att... Vad tur.
Ja, för jag spelade in med hela ansiktet för jag visade Pokémon. Jag visade ju Pokémon-rundan där. Okej. Okay. Så att jag, det enda jag spelade in med i hela sista rundan var mitt ansikte. Ja, för fan, så var det någon som knock... Nu åkte jag ner till starten. Vad i helvete? Jag åkte ut. Nej, så fan. Jag har varit nerknuffad hela vägen över kanten. Nej! Det är så mycket folk som puttas! Kan man bara inte... Nej, flytta på er då! Jag har nog bara åkt ut av att bli knuffad här faktiskt, tror jag. Ja, det är det jag försöker säga. Jag åker aldrig ut. Jag har disconnected from the server. No. Nice. Okay. Jag får inte ens titta. Ja, det är lika bra det. Det finns så inget... dålig är jag. Det finns ingenting att kolla på här. Men din förbannade sketna duva, kom inte hit! Han jagar mig! Duvan jagar mig, du vet! Mm. Mm. Ja, nej, men det är säkert spännande. Faktiskt. Duvan jagade mig, du vet. Han bara, kolla på den här gröna lilla bönan här. Ha? Vad gör du med ditt liv? Spring då, jävla små svin. Åh, oh, herregud. Vinner du? Nej, jag är på slimet. Jag är på den här sista slimebacken, så att säga. Inte det dåliga slimet som jag var på. Så, nej, du var ju på det dåliga slimet. Jag var på det bra slimet. Ja. Så, jag kom in. Nu är jag här igen. Jag stod ju i lobbyn. Ja. Så, ja. Nej, nej. Så kan det gå. Åh, nej. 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 Nej, vad fan jag missar? Nej, nej men gud jävlen. Alltså kan snälla bönan resa sig snabbare? Varför reser sig inte min böna Varför reser sig inte min böna snabbare? Nej, vet inte jag. Nej, det vet faktiskt inte jag heller. Det är därför jag frågar dig. Ja, ja, det är oklart. Och här kommer en annan böna som ska ta mina plats. Nej! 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 Alltså vad jag hatar det här spelet! Den nivån är så jävla dålig! Bottom, Falcon! Tack för att ni kollade. Jag vet precis hur Tim the Tatman känner sig just nu. Förutom att jag har vinster. Han har ingen. Okej. Okay. VerGG, Gator Folkom, hoppas att ni tyckte den här videon var bra. Glöm inte att lämna fet tumme upp. Vi satsar ju på 3000 tummar på den här videon. Glöm inte att kommentera, prenumerera och kika in alla avsnitt i hela livet här framför oss. Det blir bra. Oj då. Ha det gött, hej då! Hej då!